Hej och välkommen till min videorecension av filmen Tillbaka till framtiden, del 3. Det är den tredje och sista filmen av filmserien regisserad av Robert Zemeckis och hade premiär 1990. Martin McFly, spelad av Michael J. Fox, är fast i år 1955 och möter Emmett Brown från detta år, spelad av Christopher Lloyd, för att visa ett brev där det står att Emmett från 1985 hamnade år 1885 och var fast där eftersom tidsmaskinen träffades av åskan. Panelen var felinställd till detta år och fordonet blev förstört. I brevet står det också var tidsmaskinen gömt sedan länge. Emmett och Mart hittar den, men plötsligt upptäcker de att Emmets namn finns på en gravsten. Det visade sig sedan att Emmett från 1985 blev skjuten av Mad Dog Tannen, Biff Tannens släkting. Marty beslutar att resa till 1885 för att rädda Emmett från 1985. Marty reser till detta år och hittar senare Emmett. Men när de ska resa tillbaka till 1985 finns det problem i fordonet eftersom tanken blev skjuten av indianer när Marty anlände till detta år. Emmett får en idé att använda ett tåg för att komma i hög hastighet på 141 km i timmen. Under tiden får Emmett träffa Clara Clayton, spelad av Mary Steenburgen, efter att ha räddat henne och börjar bli förälskad. Medan Marty får problem med Bad Dog Tannen som vill utmana honom i en duell. Denna film tycker jag är en bra fortsättning och en bra avslutning på filmserien. Dels för att Emmett visar vara förälskad, dels för att den fiktiva staden Hill Valley ser ut i västernmiljö. Man får se rådhuset som inte är färdigbyggt med en där klocka som förekommer i de andra filmerna med klockslaget 10.04. Och sist och inte minst får man se Martys släktingar som man får möta och använder namnet Clint Eastwood istället för sitt riktiga namn. På tal om Eastwood, de två filmaffischerna som syns på en drive-in-bio innan Marty använde tidsmaskinen är två filmer som Clint Eastwood medverkade och hade premiär 1955. Tillbaka till framtiden, D3, får betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. Innan jag avslutar rekommenderar jag dataspelet Back to the Future, The Game, som är en bra fortsättning på filmerna. Det finns tillgängligt på PlayStation 3, Wii och Steam. Tack för att ni tittade på min videorecension på filmserien Tillbaka till framtiden och på återseende. Hej då!